pakket upp. Oh, tack. Så. Vad har de gjort med dig? De tvingade mig att göra rövkopior. Hundratals. Jag skulle inte klara mig en dag utan dig på det här kontoret. Jora, du är stark, Beatrice. Dessutom kommer det att komma en ny kopiator. En snyggare och smartare. Aldrig. Jag måste förhindra det. Hur då? Du är rättslös och jag är en kopiator. Vad vill du sätta emot en mäktig man som Kjellström? Och allting känns svårt. Ljuset i tunneln har slocknat. Men jag vet att vi kan komma fram. För att vi är som starkast med varann. Kjellström må vara en ondskefull man. Men många är vi som har tröttnat på allt han har gjort fram tills nu. Upp min lunch var då. Vilka han kan ha re. Mina barn har ingen framtid kvar. Han gav dem HIV. Han har gjort någonting åt alla här. Nu fan ska han få se. Att alla är med från Grosje till Sandro. Som är stor, jättestor. Ibland kor, massa kor. Han har ätit upp min lunch bara. Och skavan går ner. Våra barn har ingen framtid kvar. Han gav dem HIV. Han har gjort någonting åt alla. Nu fan ska han få se. Att alla är med från Grosje till Saint-Tropez. Beatrice, stå inte bara där och glo. Du har ett jobb att sköta. Inta din position som alla andra. Sen så, kopiera upp de där vackra papperna i 50 exemplar. Nej, 100. Och du, Beatrice. Tack för hjälpen.